Dubbelmördaren Anders Eklund vägrar ge upp den infekterade tvisten med Kronofogden. Nu överklagar Änglamördaren utmätningen på drygt 28 000 kronor för fjärde gången. Det var i början av juni 2014 som den livstidsdömde dubbelmördaren Anders Eklund misshandlades blodig på anstalten i Norrtälje av två andra interner. Eklund, som flyttades från Norrtälje till Tideholmsanstalten beviljades skadestånd på 20 000 respektive 19 000 kronor för olika skador efter misshandeln. När Karina Höglund, mamma till Eklunds mordoffer Engla fick reda på att mördaren hade närmare 40 000 kronor på kontot slog hon larm till Kronofogden som gjorde en utmätning på cirka 28 000 kronor. Sen dess har Anders Eklund kämpat för att få tillbaka pengarna. Han har överklagat beslutet till anstalten, Kriminalvården och därefter till tingsrätt, hovrätt och nu Högsta domstolen som är den sista instans Eklund kan vända sig till. Innan utmätningen gjordes han Eklund köpa en jacka för runt 5 000 kronor och därutöver hade han gjort av med lika många tusenlappar på annat. Anders Eklund är dömd till livstidsfängelse för morden på Pernilla Hellgren i Falun år 2000 och Engla Höglund i Stjärnsund år 2008.